Hål. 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 Skicka. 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 Gris. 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 Kläder. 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 Mormor. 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 Brorsan. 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 Sax. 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 Glädje. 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 Ful. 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 Baseball. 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 Hål. Hål. Skicka. Skicka. Gris. Gris. Kläder. Kläder. Mormor. Mormor. Brorsan. Brorsan. Sax. Sax. Glädje. Glädje. Ful. Ful. Baseball. Baseball. Get. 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 Gryta. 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 Rädsla. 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 Köpa. Köpa. Köpa.
Köpa. Lögn. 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 Fängelse. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Växla. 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 Ön. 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 Schema. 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 Get. Get. Gryta. Gryta. Rädsla. Rädsla. Köpa. Köpa. Lögn. Lögn. Fängelse. Fängelse. Lära sig. Lära sig. Växla. Växla. Ön. Ön. Schema. Schema. Läsa. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Gå. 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 Socker. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lätt. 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 Både. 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 Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Tallrik. Kontrollera. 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 Kall. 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 Läsa. Läsa. Njut av. Njut av. Gå. Gå. Socker. Socker. Tvärs över. Tvärs över. Lätt. Lätt. Både. Både. Tallrik. Tallrik. Kontrollera. Kontrollera. Kall. Kall. Fylla. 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 Tacka. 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 Vänta. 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 Prata. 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 Golv. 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 Enorm. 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 Tå. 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 Äta. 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 Ut. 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 Anlända. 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 Fylla. Fylla. Tacka. Tacka. Vänta.
Vänta. Prata. Prata. Golv. Golv. Enorm. Enorm. Tå. Tå. Äta. Äta. Ut. Ut. Anlända. Anlända. Dålig. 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 Torr. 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 Hund. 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 Mun. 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 Dansa. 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 Groda. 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 Vegetabiliska. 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 Sova. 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 Familj. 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 Gul. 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 Dålig. Dålig. Torr. Torr. Hund. Hund. Mun. Mun. Dansa. Dansa. Groda. Groda. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Sova. Sova. Familj. Familj. Gul. Gul.
Jobb. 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 Tand. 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 Kropp. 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 Punkt. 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 Närvarande. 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 Bra. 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 Kniv. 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 Godis. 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 Smörgås. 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 Stark. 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 Jobb. Jobb. Tand. Tand. Kropp. Kropp. Punkt. Punkt. Närvarande. Närvarande. Bra. Bra. Kniv. Kniv. Godis. Godis. Smörgås. Smörgås. Stark. Stark. Klassrum. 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 Djur. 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 Häst. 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 Ansikte. Ansikte. Ansikte.
ansikte, bära, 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 hoppas, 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 får, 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 av, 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 stor, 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 snabbt, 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 snabbt. Klassrum, klassrum, djur, djur, häst, häst, ansikte, ansikte, bära, bära, hoppas, hoppas, får, får, av, av, stor, stor, snabbt, snabbt, ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, vilja, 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 säga, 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 ringa, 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 höger, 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 hatt, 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 mycket, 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 frukost, frukost,
Frukost. Frukost. Vakt. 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 Ner. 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 Ring upp. Ring upp. Vilja. Vilja. Säga. Säga. Ringa. Ringa. Höger. Höger. Hatt. Hatt. Mycket. Mycket. Frukost. Frukost. Vakt. Vakt. Ner. Ner. Växa. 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 Kock. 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 Räv. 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 Fjäril. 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 Tjock. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Räkna. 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 Svår. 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 Resten. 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 Bröst. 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 Växa. Växa. Kock. Kock. Räv.
Brev. Fjäril. Fjäril. Tjock. Tjock. Ha kvar. Ha kvar. Räkna. Räkna. Svår. Svår. Resten. Resten. Bröst. Bröst. Flygplan. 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 Barberar. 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 Kyckling. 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 Middag. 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 Hitta. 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 Fisk. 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 Runda. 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 Trädgård. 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 Billig. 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 Rök. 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 Flygplan. Flygplan. Barberar. Barberar. Kyckling. Kyckling. Middag. Middag. Hitta. Hitta. Fisk. Fisk. Runda. Runda. Trädgård. Trädgård. Billig. Billig. Rök. Rök.
Tillsammans. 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 Flytta. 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 Ris. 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 Fot. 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 Chef. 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 Väska. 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 Förstå. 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 Levande. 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 Beröm. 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 Anka. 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 Tillsammans. Tillsammans. Flytta. Flytta. Ris. Ris. Fot. Fot. Chef. Chef. Väska. Väska. Förstå. Förstå. Levande. Levande. Beröm. Beröm. Anka. Anka. Arm. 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 Låna. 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 Mjölk. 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 Söt. Söt. Söt.
Söt. Simma. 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 Samla. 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 Promenad. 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 Smutsig. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Sjuksköterska. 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 Arm. Arm. Låna. Låna. Mjölk. Mjölk. Söt. Söt. Simma. Simma. Samla. Samla. Promenad. Promenad. Smutsig. Smutsig. Koka upp. Koka upp. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Älskling. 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 Bakåt. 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 Brun. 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 Sitta. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. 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 Blod. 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 Knä. Knä.
knä, knä, lära, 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 lära. Rösta. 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 Älskling. Älskling. Bakåt. Bakåt. Brun. Brun. Sitta. Sitta. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. Drake. Blod. Blod. Knä. Knä. Lära. Lära. Rösta. Rösta. Mänsklig. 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 Sväng. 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 Varm. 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 Lejon. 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 Skog. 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 Kör. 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 Svart. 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 Kjol. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Bild. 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 Mänsklig. Mänsklig. Sväng. Sväng. Varm.
Varm. Lejon. Lejon. Skog. Skog. Kör. Kör. Svart. Svart. Kjol. Kjol. Gifta sig. Gifta sig. Bild. Bild. Lektion. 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 Oroa. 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 Silver. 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 Ton. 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 Tala. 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 Lyssna. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Färg. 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 Tärningar. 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 Meddelande. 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 Lektion. Lektion. Oroa. Oroa. Silver. Silver. Ton. Ton. Tala. Tala. Lyssna. Lyssna. Kolla på. Kolla på. Färg. Färg. Tärningar. Tärningar. Meddelande. Meddelande.
Hoppa. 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 Farbror. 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 Hög. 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 Så. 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 Mode. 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 Måltid. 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 Vatten. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Fläsk. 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 Slips. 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 Hoppa. Hoppa. Farbror. Farbror. Hög. Hög. Så. Så. Modig. Modig. Måltid. Måltid. Vatten. Vatten. Ha sönder. Ha sönder. Fläsk. Fläsk. Slips. Slips. Farfar. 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 Sjunga. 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 Molning. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Kust. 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 Tillbaka. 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 Suddgummi. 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 Kanin. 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 Bra. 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 Resa. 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 Farfar. Farfar. Sjunga. Sjunga. Molning. Molning. Blomma. Blomma. Kust. Kust. Tillbaka. Tillbaka. Suddgummi. Suddgummi. Kanin. Kanin. Bra. Bra. Resa. Resa. Klar. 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 Mor. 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 Träffa. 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 Nötkött. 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 Grå. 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 På. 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 Post. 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 Läsa. Läsa.
Läsa. Läsa. Våt. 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 Ledsen. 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 Klar. Klar. Mor. Mor. Träffa. Träffa. Nötkött. Nötkött. Grå. Grå. På. På. Post. Post. Läsa. Läsa. Våt. Våt. Ledsen. Ledsen. Botten. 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 Förmögenhet. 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 Mat. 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 Hjälp. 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 Studerande. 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 Färsk. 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 Orm. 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 Gym. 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 Byxor. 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 Spela. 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 Botten. Botten. Förmögenhet. Förmögenhet. Mat.
Mat. Hjälp. Hjälp. Studerande. Studerande. Färsk. Färsk. Orm. Orm. Gym. Gym. Byxor. Byxor. Spela. Spela. Gå. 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 Dröm. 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 Minne. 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 Potatis. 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 Ben. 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 Skal. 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 Galen. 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 Ha. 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 Lärare. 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 Bro. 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 Gå. Gå. Dröm. Dröm. Minne. Minne. Potatis. Potatis. Ben. Ben. Skal. Skal. Galen. Galen. Ha. Ha. Lärare. Lärare. Bro. Bro.
dotter, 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 gråta, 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 gråta. Armbåge, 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 studie, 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 studie. Frånvarande, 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 frånvarande. Ha på sig, ha på sig, ha på sig, ha på sig. Mygga, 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 mygga. Tandläkare, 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 tandläkare. Jacka, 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 jacka. Fröken, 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 fröken. Dotter, dotter, gråta, gråta, armbåge, armbåge, studie, studie. Frånvarande, frånvarande. Ha på sig, ha på sig. Mygga, mygga. Tandläkare, tandläkare. Jacka, jacka. Fröken, fröken. Näsa, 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 näsa. Linjal, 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 linjal. Skratt, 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 skratt. Måla, måla, måla,
Måla. Kontanter. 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 Rena. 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 Kärlek. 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 Behöver. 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 Examen. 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 Besök. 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 Näsa. Näsa. Linjal. Linjal. Skratt. Skratt. Måla. Måla. Kontanter. Kontanter. Rena. Rena. Kärlek. Kärlek. Behöver. Behöver. Examen. Examen. Besök. Besök. Gaffel. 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 Blåsigt. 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 Efter. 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 Bomba. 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 Falla. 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 Blå. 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 Skriva. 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 Axel. Axel.
Axel. Axel. Peppar. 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 Dun. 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 Gaffel. Gaffel. Blåsigt. Blåsigt. Efter. Efter. Bomba. Bomba. Falla. Falla. Blå. Blå. Skriva. Skriva. Axel. Axel. Peppar. Peppar. Dun. Dun. Sylt. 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 Elefant. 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 Plocka. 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 Fånga. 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 Katt. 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 Tå. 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 Vild. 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 Fabrik. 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 Springa. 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 Penna. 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 Sylt. Sylt. Elefant. Elefant. Plocka.
Plocka. Fånga. Fånga. Katt. Katt. Tå. Tå. Vild. Vild. Fabrik. Fabrik. Springa. Springa. Penna. Penna. Nacke. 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 Dra. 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 Låg. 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 Hungrig. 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 Bära. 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 Håll. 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 Stå. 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 Bok. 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 Små. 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 Lång. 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 Nacke. Nacke. Dra. Dra. Låg. Låg. Hungrig. Hungrig. Bära. Bära. Håll. Håll. Stå. Stå. Bok. Bok. Små. Små. Lång. Lång.
B. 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 Hud. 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 Snabb. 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 Fotboll. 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 Skede. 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 Baka. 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 Förlåt. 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 Flyga. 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 Tur. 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 Bota. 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 B. B. Hud. Hud. Snabb. Snabb. Fotboll. Fotboll. Skede. Skede. Baka. Baka. Förlåt. Förlåt. Flyga. Flyga. Tur. Tur. Bota. Bota. Bakom. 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 Göra. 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 Blåsa. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Brandman. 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 Steg. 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 Öga. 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 Öra. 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 Mage. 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 Tidigt. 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 Bakom. Bakom. Göra. Göra. Blåsa. Blåsa. Tycka om. Tycka om. Brandman. Brandman. Steg. Steg. Öga. Öga. Öra. Öra. Mage. Mage. Tidigt. Tidigt. Hemlighet. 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 Sköldpadda. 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 Tror. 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 Strumpor. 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 Skrivbord. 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 Skjorta. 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 Inbjudan. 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 Ensam. Ensam.
ensam, ensam, lim, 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 lim. Döda, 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 döda. Hemlighet, hemlighet. Sköldpadda, sköldpadda. Tror, tror. Strumpor, strumpor. Skrivbord, skrivbord. Skjorta, skjorta. Inbjudan, inbjudan. Ensam, ensam. Lim, lim. Döda, döda. Steka, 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 steka. I, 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 i. Hata, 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 hata. Leva, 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 leva. Betala, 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 betala. Äta, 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 äta. Prova, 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 prova. Delfin, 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 delfin. Dyr, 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 dyr. Svag, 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 svag. Steka, steka. I, i. Hata,
Hata. Leva. Leva. Betala. Betala. Äta. Äta. Prova. Prova. Delfin. Delfin. Dyr. Dyr. Svag. Svag. Stolthet. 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 Mus. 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 Göra. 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 Hi. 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 Avsluta. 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 Ägg. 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 Stol. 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 Klocka. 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 Se. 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 Moster. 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 Stolthet. Stolthet. Mus. Mus. Göra. Göra. Haj. Haj. Avsluta. Avsluta. Ägg. Ägg. Stol. Stol. Klocka. Klocka. Se. Se. Moster. Moster.
Lila. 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 Väder. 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 Följ. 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 Cykel. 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 Grön. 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 Polis. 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 Ursäkt. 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 Sluta. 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 Innan. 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 Sälja. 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 Lila. Lila. Väder. Väder. Följ. Följ. Cykel. Cykel. Grön. Grön. Polis. Polis. Ursäkt. Ursäkt. Sluta. Sluta. Innan. Innan. Sälja. Sälja. Fråga. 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 Par. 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 Dryck. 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 Arg. Arg. Arg.
Arg. Muskel. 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 Stövlar. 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 Törstig. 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 Jaga. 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 Gammal. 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 Vem. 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 Fråga. Fråga. Par. Par. Dryck. Dryck. Arg. Arg. Muskel. Muskel. Stövlar. Stövlar. Törstig. Törstig. Jaga. Jaga. Gammal. Gammal. Vem. Vem. Kort. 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 Skära. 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 Hjälte. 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 Kök. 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 Borsta. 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 Långsam. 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 Äpple. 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 Skrika. Skrika.
Skrika. Skrika. Tvätta. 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 Myra. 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 Kort. Kort. Skära. Skära. Hjälte. Hjälte. Kök. Kök. Borsta. Borsta. Långsam. Långsam. Äpple. Äpple. Skrika. Skrika. Tvätta. Tvätta. Myra. Myra. Sätta. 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 Seger. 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 Igen. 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 Sur. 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 Dörr. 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 Hård. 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 Läkare. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Mot. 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 Ung. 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 Sätta. Sätta. Seger. Seger. Igen.
igen. Sur. Sur. Dörr. Dörr. Hård. Hård. Läkare. Läkare. Stanna kvar. Stanna kvar. Mot. Mot. Ung. Ung. Dö. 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 Runt. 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 Ljuv. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Komma. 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 Kvinna. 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 Ge. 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 Tumme. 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 Bröd. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Dö. Dö. Runt. Runt. Ljuv. Ljuv. Använda sig av. Använda sig av. Komma. Komma. Kvinna. Kvinna. Ge. Ge. Tumme. Tumme. Bröd. Bröd. Känna till. Känna till.
Häftigt. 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 Dal. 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 Nu. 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 Fattig. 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 Mynt. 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 Björn. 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 Volleyboll. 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 Sjuk. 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 Vita. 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 Leende. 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 Häftigt. Häftigt. Dal. Dal. Nu. Nu. Fattig. Fattig. Mynt. Mynt. Björn. Björn. Volleyboll. Volleyboll. Sjuk. Sjuk. Vita. Vita. Leende. Leende.